6305 Esther här. Sandra har just fyllt 13 år och är 152 centimeter lång. Hennes längd x månader senare är y centimeter där. Vi skriver där y är lika med 152 multiplicera med 1,003 upphöjt till x. Okej, det här är också exponentiell förändring. Alltså 0,3% ökar längden. Okej, hur lång är Sandra? Ja då, 5 månader senare, det är större x månader. Så det betyder x är lika med 5. Så har vi y är lika med 152. Och det blir med 1,003 upphöjt till 5. Tagit fram min miniräknare så att ni ser. Ska ta fram bara den. Där är min miniräknare. Så har vi 152 multiplicerat med 1,003 upphöjt till. Den där pilen är upphöjt till 5. Så har vi cirka 154,3. Så cirka 154,3 centimeter. Så, jag vet inte vad som har hänt med den där. Ska vi ta B. När hon fyller 14 år så har vi x är lika med 12, alltså 12 månader. Så har vi y är lika med 152 multiplicerar med 1,003 upphöjt till 12. Ska vi ta fram vår miniräknare igen. Ska vi bara ändra den nu till 12. Kan ni inte det i er miniräknare så ni kan bara skriva om den. Sen ser ni att det ska vara cirka 157,6. Cirka 157,6 centimeter. Så frågan är, se där. Frågan, hur länge tror du att formen gäller? Vi får se. Därför att jag vet inte. I skulle vara, är det för mycket med 200? Om vi säger 170 då. Centimeter till exempel. Så om vi säger att kvinnor i Norden är ungefär 170. Kanske det finns högre eller längre eller kortare. Men vi säger att ungefär 170. Så om vi tar 24 då, alltså efter 2 år. Och det är 163 redan. 36. 169 redan, så ungefär där. Det funkar bara tills hon är, ja, hon blir 170. Och det är när efter 3 år då, 17. Därför att om vi tar 36, vad blir den då? 48, alltså efter 4 år. Så har vi 175, kanske det funkar fortfarande. Men om vi tar plus 12, 60. Om vi tar 60. Ja, det är inte så många kvinnor som har 180. Så det beror på. Den funkar när hon har slutat växa. Helt enkelt är det.